nu, det är jag, Dr. Bob, tänkte köra Pokémon Breaks Bones beta. Jättekonstigt uttalat. Men det var någon som skrev att jag skulle köra det, så nyss så skrev den att när kommer det där? Och jag hade helt glömt bort det, så nu kommer det. Jag lägger upp jailbreak ungefär samma tid. Och sen nu 3 videos per dag, det är ganska mycket. Så jag vill skippa det här. Jag hatar sånt. Det är bara tid. Tid och pengar. Pokémon! Break Bros. Jag har aldrig kört det. New Game. Jag har aldrig kört det. Jag tror jag kört det någon gång, men... jag vill hoppa över den här fula trädgården. Vad är det här för någon ful stad? Sluta. Tid är pengar. Tid är... jag vet inte vad. Tid är värdefullt. Tid är värdefullt. Annars kan jag rita lite. Här är ju jag. Bort. Nu händer det saker. Det är så man gör! Det är så man gör. Okej. Nu ska jag tydligen gå till professorn. Jag vet inte vilken dum professor det är, men här är det snyggare än Pokémon-spelen. Vem är jag känner inte dig. Hallå, det kommer fram en helt random person och låtsas att han känner mig. Okej, tusen ligger labbet. Men du. Gränsens prata. Jag tror jag ska in här. Hej! Det ska bli typ 10 minuter långt. Kan jag ta en pokéball? Okej, vem är professorn då? Är du professorn? Vem tusen är professorn? Han är inte här. Inte vem som? Vad ska vi göra? Hallå, gräv med mina föräldrar eller vad är det de menar? Var är mina föräldrar då? Är du mina föräldrar? Du ser inte ut som mina föräldrar. Okej, det där kanske är mina föräldrar. Hej, är du min mamma? Nej, det är du inte. Är du min mamma då? Ja. Just man får inte gå över det. Alltså var det mina föräldrar? De skulle gräva. Här kanske man gräver. Här gräver man. Det där är mina föräldrar. Jag är bomb. Här är mina föräldrar. Hej. Hej. Alltså är det här mina föräldrar? Jag är blek som en papper. De ser inte alls ut som mig. Och jag är lika lång som dem.
Okej. Okay. Ni går typ före. Tro inte att ni är snabbare än mig. Jag är mästare själv på löpning. Tusan kan de gå snabbare. De har säkert köpt typ speedcoil och satt dem på armbågarna eller något. Eller på axlarna eller på benen. Nej, jag vill också vinna. Vad tusan är professorn nu då? Är du professorn? Du är suppress. Cyanid. Okej. Okay. Ja! Jag vet vad en Pokémon är! Okej. Okay. More. Men den där grisen. Den älskar jag. Yes. Och Teppig. Så, alltså, jag har sett lite på Pokémon-serien. Det var Teppig med. Jag tycker den är jättecute. Eller så att... Jag vet vad ett Pokédex är! Okej, okay, jag kör Pokémon Go typ aldrig. Men jag har det i alla fall det. Tyst! Vem är David då? Varför säger de inte typ sann eller någonting? Okej. Okay. Ska jag vänta? Hej! Ska vi slåss? Jag sa inte ens ja eller nej! Han bara, ja vi slåss! Och jag tänkte ju... Okej, okay, de här ser jättefint ut. Men Eevee. Fight! Fight. Tackle. Vad gör han ens? Han gör typ ingenting. Tail whip då. Det gör bara så att mina attacker typ skadar mindre. Det är den enda den gör. Vi tar tackle igen. Divey! Dö! Nu har vi en handtack. Nej. Och sen är typ död. Vi tar en gång till. Så jag kommer. Jag lovade aldrig att det skulle bli något långt. Ja! Vi har vunnit! Han gick upp i level. Alltså, han gick fram och bara, hej, ska vi slå oss? Jag kan inte säga ja. Gillar han min Pokémon? Hej. Var slogs vi ens? Okej. Okay. Från klan. Nej, Bronzebrick. Aha, jag tror... Från klan hade ju varit mycket bättre! Det är vad jag behöver. Jag behöver inte ett konstigt halsband. Så han ger oss massa saker. Okej. Okay. Okej, okay, jag följer efter honom. Jäkel vad han inte känner inte. Det var ju någon... Oh, jag vill inte gå in! Bara för att man råkar trycka fel så betyder det inte att man måste gå in. Kan jag säga Jack? Nej! Den är ju inte försvunnit. Är det här det enda som finns i staden? Vilken fin stad, jag älskar. Okej, okay, kan jag typ simma över? Gå över här. Nope. Okej. Okay. Så man behöver healing. Route 1. Okej. Okay. Snälla. Gud vad det här är irriterande. Bugs.
Go Tepig! Jag är mycket bättre nu. Ember! Jo, vi tar Ember. Jag kan ingenting om typerna. Åh, oh, hjälp! Den dog! Oh my god. Jag har ingen annan Pokémon. Okay. Tog han den igen? Seriöst? Du är så smart. Nej. Du ska veta att de inte är bra. Hej. Alltså måste alla personer gå fram och prata på mig. Camper Jack. Och hjälp. Vad är det här för monster? Jag testar med Tackle. Nej, den dog inte. Vad gör han ens? Ember. Så tar jag till. Okej. Okay. Yes! Ja, du ska fånga min Pokémon. Jag tycker synd om mig. Okej, okay, hur många personer ska jag möta egentligen? Okej, okay. Hon bara sa att Pokémons är söta och sen... Åh! Jag skrattar med det där som... Igen. Yes. Pidgey. Ja, men de är så söta Pidgeys. Åh, oh, varför ska jag slåss mot en Pidgey? Det är så synd. För mig så är meningen att med Pokémon så typ... Så känner du. Ska vi inte fånga den? Pokébollar. Nu fångar vi den. En. Okej, jag kör några minuter till. Guess. Beard. Här kanske vi ska... Don't fall. Var har du varit? Alltså... Vi ska bara gå. Är det mina föräldrar? Abducated, vänta, vad betyder det? Okej, det behövde röva bort. Team Ellipse. Varför tog hon mina föräldrar?
snacka om oss där för att det skulle typ ge oss tur eller någonting. Chessmatan. Okej, okay. Nu behöver jag gå hela vägen igen! Jag hatar mitt liv. Oh! En kanin! Kanin! Vi slåss lite. Vi tar Ember. Vi slåss mot den. Och sen ska vi fånga den. Fånga den! Bundelby! En. Yay! Vi kör en minut till. Nej. Jag vill bara dra. Seriöst? En TV? Run. Ingen Pokémon får komma och förstöra det här. Ingen. Jag hatar att det kommer en miljard cutscenes. Tusen är det här. Kan vi typ savea nu? Save. Yes! Vad tycker du om det här? Ska vi spela med det? Något att det kommer SCP. Containment Bridge snart. Så håll utkik efter det. Hej då.